Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt utav Fall Guys här på vår kanal. Hej Figgen! Hej på dig Vippi du! Det är du och alla andra hästhuvud som har... Ja, sula hål. Sula hålet. Det är ett litet sulhål. Jajamän! Jag har köpt en liten häst, gott folk. Vad sa du att du var en huggla? Jag har köpt en huggla. Eller jag menar, jag har köpt en häst, men jag har uggelkropp. Eller vad säger jag, underkropp. Så jag är en huggla. Nej, men ramla inte på mig då, ditt gamla uggla. Det var faktiskt en uggla som ramlade på mig. Oj! Oh, nej. Du ligger nästan först. Nej, du ligger långt vi fram. Vi hoppade. Ja, jag ligger trea. Vi hoppade. Vi tog och gjorde så att de ramlade ner. Ja, oh my god. Jag blir trött på rätta banan. Vi hoppar på fel ställe. Uppenbarligen. Nej, fan. Uppenbarlig. Ja. Kan vi ta det här? Oh my god. Ja, jag ligger inte trea längre. Jag ligger absolut inte trea. Jag ligger typ tia. Boo! Hej, hej! Hej, Diva! Hej! Jag hoppar in nu. Så, talas. Det är lunch, ja. Det är lunch. Vart är du någonstans? Jag är på väg nu, men jag snubblar på en jävla boxartratt. Ramlar du ner precis? Nej. Nästan. Vad heter du? 1372. Men jag är mår nu, Chris Vippit. Hey! Jag klarar mig. Okej. Okay. Varför är det bara 25 personer som har gått in? Vad sysslar folk med? Jag vet inte. De är dåliga. Alltså, jag skulle inte säga att de är dåliga. De har lite otur, menar jag. De har lite oflyt. Här borde det vara så här egentligen så här, att säg var 30:e sekund så ramlar en sån här bricka, den som är längst bak. Längst bak och framåt, det hade varit nice. Så folk inte bara kan hålla på liksom. Nej, men man vill ju inte att de ska hålla på. Eller hur? Yay. Det är men det värsta. Vem tittar du på? En uggla, eller fast en duva. Den jag med faktiskt, 13:71 kollar jag på. Round over! Han blev inte glad tror jag. Nej, det blev han inte, han blev en trött uggla. Så här du gjorde ett riktigt hästjobb. Ja då. Du är så kul. Du är så rolig är du. Jättekul. 42 pers kvar. Nu kör vi. Hype. Hype. Tycker du om Fall Guys? Glöm inte tumma upp avsnittet. Glöm inte tumma upp för mer hästansikten i din säng. Som gott folk, det är alltså från en film, okej? Okay? Det är från en kultfilm. Den så kallade referens Whippy gjorde där. Jajamän. A.K.A. Referenso. Sex and the City. Nej. Nej. Sorry, nej. Jessica Parr. Nej. Ja, och det som ni hörde nu var Figgen som härmade en häst. Det var inte ett hästskratt. Jo, det var det. Fan är mig. Säger jag bara åt det. Ja, den här ska inte vara några problem, men det kommer vara Låt problem. Låt oss springa! Skärp er. Bara spring rätt fram nu, Whippet. Stanna. Och vänta. Sablar. Stanna och vänta. Den svordomen var inte igår, du. Sablar. Sablar också. Sablar. Hallå, donutvakten. Ihu. Ska vi se här. 29 pers kan komma in. Ja, men nu fick han donut rätt i ögat. Ja, det är problematiken är när det är så här mycket folk, du vet. Akta dig! Jag är mål. Jag med. Very GG. 28 pers skulle komma in. 29 pers. Stackars lilla duvan som stod där och tittade på mållinjen. Ha? Lilla duva. Vad gör du med ditt liv, duva? Ja. Vad sa du? Äter mat. Ja. Ja. Det är det enda duver gör. De äter mat och bajsar på folk i parken. Ja. Vad tror du att det blir nu då? Jag skulle gissa på att det blir... Vilken stress har de, tror du? Jag skulle gissa på att det blir hämta ägg. Nej! Nej, inte slime climb! Inte slime climb! Den har så folk, tack så mycket för att ni tittade. Glöm inte att lämna en fet tumme upp ifall du vill se komma till nästa avsnitt. Jag säger då det. Slime climb. Outrun the slime and reach the top for the finish pop. Jag är fortfarande aldrig klar den här. Va? Jag blir så stressad och arg. Jag kommer bli utslängd här.
Oh, förbannat också. Ja, men du vet, alla ska ju hoppa här och då blir det inget bra. Jag går på någon. Jag var på gick på någon figen. Ja. Så. Oh my god. Nu kommer det jättemycket folk här igen. Ja. Hoppla! Vart är du någonstans? Aj, jag fick en boll i huvudet precis. Aj. Där är jag. Men om folk kan hoppa i tid. Ja. Satan i gatan, jävlar! Oj. Jag blir så jävla stressad, vippat. Det går så vippat. Jo tack, jag hör det. Och så står folk precis i vägen, vet du. Jag puttade ner dem! Fan, kula! Jag puttade ner! Åh, oh, men måste ni vara så dumma i huvudet? Snälla, lilla vän. Jag går i där på slime. Hopp! Äggel! Nej, figgen. Du har bara ett kontrollbord. Ja, oh, fast det här var min stol. Jag menar tangentbord. Ja, men det är min stol. Ja. Jag slår inte på elektroniken, det skulle jag aldrig göra. Det skulle jag göra. Det vet jag. Är du 7807? Jag är en häst. Ja, som inte finns. Ja. För det är en frukt. Just det. Ska vi putta ut någon? Gör det. Gör någon arg, Whippet. Kom. Kom. Nej, fuck it, jag hoppar in. Jag vågar inte jola på den. Det känns bara dumt. Ja, det känns alltså, jag hatar den här jävla banan. För det som händer mig är att jag hela tiden står redo. Och så står någon jävla päron som väntar en halv sekund för länge. Och man hatar när päron står och väntar. Ja. Det är det värsta som kan hända. Alltså, oftast är det päron som får vänta på oss. Jättekul. Vad hände där, Lars-Olof? Kolla på den lilla mammuten. Han kommer åka ut, är det? Nej. Det var roligt för han bara flög rätt ut så. Och sen sånt där jävla ägg liksom. Jajamän. Ägget. Gå in i mål bara så. Ja. Han var ju den sista. Han åker över till Mammutown och slår det. Nej, han var den sista van. Ja. Sista i målet. Två som åkte ut. Och det var du. Det sög. Båda två var jag. Nej, men det var ju inte två som åkte ut. Det var 29 förut och nu är det 19. Okej. Okay. Så att that's not correct. Folk disconnectar tidigt, eller vadå? Ja, det är också. Åh oh, nej! Tack för Whippy's att ni kollade! Favorit. Oh. Alltså, det låter ju som att jag inte tycker om någon bana. Men man har ju... Det finns ju grader i helvetet, så att säga. Mm-hmm. Ja. Den här är ju en av de värre för mig. För jag har svårt att stå still på... YOLO! Nej. Nu kör vi en YOLO här. Kom igen nu. Nej. Oj, vad... Oh. Den YOLO nu. Kom här. Jag ska putta ut den här andra hästen här. Jag ska putta ut någon. Gå då! Gå! Rätt fram! Nej. Vad gör ni? Gå rätt fram. Nej, det gick inte. Nu har du det. Åh! Först in i målet! Det var din bästa sån här runda jag har sett. Jag har aldrig kommit först in på den här banan. Jag har aldrig kommit in. Jag tror du alltid kom först. Nej, inte på den här banan. 11 kvar! Yes! Nu är det team, ska du se. Nu är det säkert fotboll. Ibland är du 5 år, Figgen. 6-5. Ja. Alltså? Ja. Tycker det var väldigt vuxet av mig. Åh! Det är final! Final med Whippet! Ska vi göra det här trixet då? Man går in i mitten och så hoppar man ner alla rundorna. Alltså? Hela vägen ner så att man öppnar upp den neråt och så att de bara ramlar igenom. YOLO? Nej, det tänker jag inte göra, Figgen. Du skulle sagt nej där. Nej, Whippet! Ta lite ansvar, vuxna människa! Ja. Oh, nej! Jag ramlade... Jaha. Hallå! Kan jag få snälla få fälla ut fallskärmen snabbare, du vet? Ursäkta? Det där var cheater deluxe, va? Såg du det där, eller? Ja, han teleporterade sig. Annars då? Teleportera sig är fint. Han försökte verkligen dölja det, så att säga. Men det gick så där. Han teleporterade sig rätt av, Johan. Nej, Whippet! Oh!
Ingen utan. Holy shit balls. Holy mackerel. Whippet blir först ut. Whippet blir först ut. Nej, det är det faktiskt inte. Jag visste att de skulle kutta av med det. Jag hade inget val. Jag var tvungen att springa in där. Fan också! Vad dåligt spelat. Jag åkte igenom så många nivåer av misstag. Det är därför jag avskyr den där banan. Jag hatar den där banan. Jag hatar den här banan! Gott folk! Kan det vara en häst som har vunnit kanske? Glöm inte att lämna upp en stor fet tumme upp. Jag kollar ju inte på det här skit. Jag åkte ut! Jaha. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera ifall ni vill se mer utan den här hästsoppan. Så ses vi nästa avsnitt här på kanalen. Ja då! Hej då!